Amnesia: The Dark Descent. Det här är spelet som förändrade allt med den nya tekniken för att spela äventyrsspel och den läskiga atmosfären. Detta spel har blivit det bästa skräckspelet av alla för att grafiken är bra, du kan ta upp vilka saker som helst och känsla till det här. Ja, den här känslan. Det här är vad som gör så att alla spelar skräckspel. Ja, sen finns det också A Machine for Pigs och det var ett okej spel, men den har inte vad Dark Descent har. Och en sak som den inte har är Custom Story. Eftersom spelet är uppbyggt i 3D så kan alla göra egna berättelser och egna banor. Några är roliga och några är kreativa. Du kan hitta dem på nätet som du kan ladda ner och sen stoppa in den på mappen i spelet, så har du tillgång att spela andra personernas berättelser. Jag tycker att Custom Story är bättre än vad självaste spelet är. Men nu så kommer jag göra så att nu kommer jag ta upp topp 5 bästa Custom Story i Amnesia: The Dark Descent. Nu tänker jag inte vänta, så här är de. Nummer 5. Obscurity. I detta Custom Story som vi ska prata först är en intressant berättelse om en små byn Crescent Village där personerna försvinner, och då kommer du dit för att hitta lite ledtrådar om vad som händer där. Detta har mycket pussel att lösa i den lilla byn, som att lösa ut koden till en lucka. Detta var svårt för att man ska ju kunna räkna ut allt som fanns runt om stället. Tack vare internet som hjälpte mig. Sen är det en ny monster som jag kan tro att det är en Vi låter Siri hjälpa mig vad det heter. Gargoylen. Tack så mycket. Det är intressant att se en ny monster, men de är inte väl gjord för att de flyger ju nerifrån. Och det är inte så läskigt när de försöker ta mig. Men banan är väl gjord, rösterna är bra och berättelsen om Crescent Village är intressant. Nummer 4. Rain. Alla tycker om den här Custom Story, och jag vet ju varför. Jag har svårt att följa berättelsen eftersom att det händer ju mycket överallt i spelet. Men i början så hamnar du i en fängelse som du sen rymmer ut och går runt i många ställen. Banorna är jättestora, så du har mycket att utforska och leta efter lite ledtrådar om hur du ska komma vidare. Jag hade problem i senare banor där jag möter en monster i något kyrkligt rum och ska låsa in den i rummet bredvid, men jag lyckades inte. Tills jag tog upp en Jesus på korset och kastade på monstret. Sen gick det att låsa in den. Ja, det var kämpigt. Ett väldigt bra custom story för att spela. Innan jag går till nästa custom story så vill jag också säga att det finns några hemliga nycklar till de hemliga rummet i spelet. Jag har inte lyckats kolla in de rummet, men det skulle vara intressant att se vad som skulle finnas där. Nummer 3. The Four Horsemen. I detta så går du in i ett slott för att studera om de 4 ryttare. I början var det ingenting, men när du kommer långt i spelet så kommer du till de 4 gånger där du kan gå in och lösa lite för att få tag på kloter. Detta är roligt att spela och banan är kreativ för att lösa lite. Jag hade funderat först att det här skulle ha varit på första plats, men det blev ett annat custom story som jag tyckte jättemycket om, och det blir efter det här. Nummer 2. Key to Freedom. I detta custom story så går du in i ett slott och letar efter en nyckel som en vill att du ska hämta. I början var det klurigt att komma vidare, men om man tänker lite till så kommer du att kunna veta hur du ska göra. Sen i senare banor så hjälper spelet till om hur du ska gå till sen om du vill fortsätta. Det enda du behöver göra är att följa instruktionen som du fick, och sen följ dem så kommer du att kunna hitta det du söker. Det är jättesvårt när det gäller att lösa pusslet, som till exempel spakarna. Du måste dra rätt spak i rätt ordning, annars måste du börja om igen.
Men i så fall så är banan välgjord och berättelsen är bra. Men detta är extremt läskigt. Hur läskigt är det? Ja, det är som att du inte vågar gå vidare. Det handlar inte om den här monstret, för ja, den är läskigt, men det är inte så läskigt. Men det finns i spelet som inte hör till de här Amnesia-monstret, som den här skapare har designat själv. Jag tänker inte avslöja vad det var, för jag tycker att ni borde spela själv. Men jag kan berätta hur jag upplevde när jag såg den första gången. Jag stod still och tittade på den och undrade, vad vill den med mig? Och sen när jag gick närmare så försvann den. Den där spöktypen var det läskigaste som jag har sett. Och det var så läskigt så jag inte kunde sova under natten. Jag var så rädd för den där typen, för att den ska stå någonstans här i rummet och stirra på mig. Så läskigt var det. Men det fick mig ändå. Sen vill jag också säga att den här skaparen har också en kommentatorspår i spelet där du får lyssna från honom hur det var att göra custom story. Och det var intressant att höra. Och på första plats på den här listan är Emmas story. Detta är det bästa custom story som jag har spelat. Det finns 2 delar av det här. Det första är Emmas story som är i början av berättelsen. Och den andra är Emmas Nightmare som är fortsättningen till spelet. Vad jag tycker om den här custom story är att den har allt. Bra berättelse, många kreativa banor, delar som man hoppar till och spelet är lång. Det är som att spela ett riktigt spel när man går runt och letar efter saker för att fortsätta äventyret. Och i slutet av spelet är det den episka slutstriden sen i slutet av det riktiga Amnesia. Ja, det är sant. Emmas story är ett måste spela custom story för alla skräckslagna personer. Och därför är den på nummer 1 på min lista. Och det där var topp 5 bästa Amnesia custom story. Och jag hoppas att ni tycker om den lista, och om ni vill spela de här custom stories som jag har tagit upp så lämnar jag den här länken till de sidorna som ni kan hämta och spela det i Amnesia The Dark Descents. Och jag hoppas ni kommer att ha en bra Halloween allesammans, så vi hörs senare. Åh nej, den är tillbaka!